Jag heter Lisa Ledin och jobbar som betongarbetare. Jag heter Anna och jobbar som ställningsmontör. Jag heter Isabel och jag jobbar som platssättare. Stefanie Olsson, snickare. Jag heter Anna Glas och jag jobbar som snickare. För varje år som går blir vi fler kvinnor och fler medlemmar i Byggnads. Det gör att vi kan ställa tuffare krav på byggföretagen. Så de hänger med i utvecklingen. Jag vill att gränsvärdena för vibrationer och för buller och för kemikalier stärks. Det skulle vi alla må så mycket bättre av. Och som gravid så känns det extra viktigt eftersom att det är farligt både för mig och barnet. Jag vill att det ska vara en självklarhet för kvinnor och män att kunna ha separata omklädningsrum. Där det finns möjlighet att kunna duscha i lugn och ro. Det är inget orimligt krav. Jag vill att arbetsmiljön tas på allvar. Och jag vill att vi får se de tekniska hjälpmedel som gör att vi slipper onödigt tunga lyft. Både mäns och kvinnors kroppar slits ut av det tunga arbetet. Och vi vill orka ända till pensionen. Jag vill se schyssta attityder på jobbet. Ingen, oavsett kön, religion, ursprung eller sexualitet, ska utsättas för trakasserier. Jämställda byggarbetsplatser är inte omöjligt. Och det vore bra för alla. Om vi jobbar tillsammans kan vi öka jämställdheten och förbättra arbetsmiljön för alla i branschen. Vi behöver byggarbetsplatser som är inkluderande, där alla ska känna sig välkomna. Det kommer vi alla att tjäna på i längden. Jag vill att arbetsmiljön tas på allvar. Och jag börjar ta upp sexism som ett arbetsmiljöproblem. För hur ska vi kunna ha en bra arbetsmiljö om vi inte är lika i värde och rättigheter? Om vi är många, då måste de lyssna.